Ja, Andreas, det har blivit dags för ny elitseriematch då efter ett litet oväntat uppehåll då från matchen borta mot AIK som skulle ha varit nästa, eller föregående helg då. Nu väntar Uppsala i morgon lördag. Berätta lite tankar inför en sån match. Ja, men först och främst så är det klart att det var ju tråkigt det som var, hände med AIK, men vi hoppas att det har rätt ut sig där. Och vi liksom, vi är sugna på att spela här nu och det ska bli roligt att möta Uppsala och se om, de, om det har hänt något i deras lag där inför, eftersom att vi mötte dem i Svenska Cupen. Så att det ska bli kul att få möta Uppsala igen. Uppsala som kommer träna matchen med en fin prestation senast då, mot Mölndal hemma där i premiären. Man stod emot ett bra tag där och fick med sig ett bra resultat därifrån. Berätta lite, vad du vet kanske inte jättemycket om Uppsala, men berätta vad det ni vet. Nej, men jag kollade faktiskt lite på den här matchen och tyckte ändå att de gjorde många bra saker. Jag tyckte att de hade några lägen till och med avgöra de matcherna. Så att det bevisar ju på att de är elitserien för att stanna redan nu. Och det tycker jag är positivt. Och det är väldigt mycket bra saker som händer i Uppsala överlag med dambandy. Så att det är kul att de redan nu är och nosar och tar poäng direkt. För egen del då, så här långt, när jag pratar mycket om mitt egna spel såklart och hitta. Vi har pratat bland annat om offensiven högre upp i banan och bli lite tyngre där. Berätta lite vart ni står just nu. Nej, men vi står ju väldigt högt upp tycker jag. Vi har en väldigt hög nivå på vårat spel och hela den här biten. Och det är klart att vi är väldigt tidigt in på säsongen, så mycket kan hända liksom i allt vad som kan hända i truppen och sådana bitar. Så att det, vi står väldigt högt upp men vi vill fortfarande bli bättre, så är det. Imorgon då, det är Uppsala som sagt här hemma och får spela hemma igen. Förra matchen var det ganska mycket folk och sådär. Hur mycket påverkar det prestationen och suget när man vet att det kan vara mycket folk? Nej, men det är såklart jättekul att det kommer mycket folk till oss, och det är någonting som vi vill också att och må bra av. Framförallt att vi vill visa upp vårat spel till en publik, och det är klart att det är väldigt kul om det kommer några hundra på våra matcher. Och det har det varit tidigare i år och det hoppas jag att det fortsätter komma även i år, att det håller den nivån på den.